Idag så ska jag ska smyga på mina syskon. Då börjar vi helt enkelt igång då. Då rullar vi den. Då rullar vi videon. Bam! Kameran blir suddig. Där eller där. Ett hjärta av mig. Gör det. Det här. Prenumerera. Om ni har hundar, katter, kaniner, marsvin, ormar. Om ni inte ännu har tryckt på prenumerera-knappen. Då får ni göra det nu så blir jag jätteglad. Och gärna säg vad jag ska göra för fler videos. Okej, de hörde mig. Vad säger de? Så. Kolla om ni ser den bakom mig. På den här sidan. På den. Och vilken klass ska vi börja i efter sommarlovet. Oh my god. Jag borde sett deras minnen. Mamma, ska redigera den här videon. Inte jag som redigerar, för jag vet inte hur man redigerar. Mamma säger att man måste ladda ner en app för att göra det. Vad vill ni att jag ska leta efter på nästa video? Då visste att det var jag. Nu måste de bara hitta mig. Det var min pappa som ringde. Det var därför. Ja, vad vill nu då? Just det. Det lät som att de sprang mot mig. Och det betyder att jag måste snart ligga på. Ligga på. Det gör man nu när man ringer. Oh my god. Jaha. Okej, jag måste göra. Jag måste låta. Hemliga rum. Som ni ser. Dammsugare det här. Ja. Jag måste tyvärr säga hej då. Men jag ska kolla på videorna som jag har gjort. Okej. Hej då.